så där, ja. Jag överlevde i alla fall, jag är stolt över. Det är inte varje dag. Se, vänta. Mount New Bear har vi. Så det här är värsta spot. Snipers och shit. Det är här de bor, mer eller mindre. Lite läskigt, men... ja, så är det. Oh fuck, där har vi deras anti-air. Hoppas jag inte ser mig bara. Där hade vi en. Oh yeah, double peace, bitches! Motherfucker! Nej! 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 Hur kunde han se mig? Hur kunde han se mig? Hur kunde... ja. Nu ska vi bara... vi kanske kan klara det ändå. Kom igen, om jag bara får spana. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen nu. Nej, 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 så, nej, så. Ja! Ja! Yes! Ja! Så där, ja. Vi fick honom. Eller de två. Så... Hallå. Hallå. Ni är fuck yeah!